I den här uppgiften ska jag beräkna Linus genomsnittliga tillväxthastighet från 0 till 2 år. Och då ska jag räkna då förändring i Y genom förändring i X-led. Och i vårt fall här då så har vi förändring och det skriver jag som delta och förändring av hans längd. Delat med förändringen av ålder. Sådär. Och det här kan jag räkna genom att ta y2-y1 minus x2-x1 minus x1 för att få förändringen. Och här då mellan 0 och 2. Det är från 0 till 2. Så det där är min punkt 2. Och det här är min punkt 1. så. Och då får jag y2-89. Minus den som är 51. Den x2, den är 2. Minus den som är 0. Och då får jag det här till positiva tal. här Och sen då 89 subtraherat med 51. Det blir 38. Delat med 2 minus 0 som är 2. Och 38 genom 2, det är 19. Så svar. Den genomsnittliga tillväxthastigheten är 19 cm per år.